Majbäck. Och Kirvesniemi hänger på bakom på tredje plats, före Mikkelsplats på fjärde och Niklas Jonsson på femte plats. Skulle inte förvåna mig om vi snart har smed upp i täten av det här loppet. Växling är det dags för nu som ni ser. Smirnoff växlar över till Koloskov. Oss leder efter två körda sträckor. Nu kommer han i kapp. Nu händer det saker här. Nu släpper ryssen förbi allihopa utom Jyrki, tror jag. Är det Brösch som drar före Forsberg? Och före Isometse och Jyrki Ponsonoma. Jaha, dags då igen. Där står de beredda, de som ska ta över. Resenen för Finland. Och ingen vill dra naturligtvis. Ulvang för Norge. Och Mogren för Sverige. Ingen vill dra. Och nu är det en kallad spisåkning från start. Titta Torgny bakom sig gärna. Han vill att nu ska någon annan göra sitt snart. Nu är det dags. Ja, det är Ulvangs tur att gå fram och dra lite grann i så fall. Ja. Och nu stannar de i stort här i växlingsområdet. Ingen av de tre vill dra. Det ser ut som det i stort sett de har gått i mål. Alla glider sakta, sakta jämsides. Ingen åker någonting. Ingen vill dra. Nu drar Ulvang upp tempot igen. De måste ju göra nu någonting. Nu måste någon göra någonting. Ja. Han kör ganska hårt här nu, norrmannen. Ja visst, han kör för fullt här. Torgny kommer inte att gå förbi förrän de har varsitt fritt spår, så att säga. Om man nu är kapabel att gå förbi, min vän. Jajamän, jag vågar sätta en slant på det. Jag vågar sätta en slant på det. Vi får se då. Tre stavtag till han slapp ta där. Han har det under kontroll. Jag tror nu sticker Mogren förbi Ulvang, väl? Jajamän. Han försöker. Titta, Vegard försöker tränga ut han utanför barnbredden där. Men det ska mycket till nu innan han släpper Vegard. Nu är det inte mer än 150 meter kvar. Det är Mogren till vänster och Norrman till höger. Det är en enorm fight om två emellan. Ja, men jag tycker det ser ut som att Torgny har lite grepp på det i alla fall. In mot mål, är Mogren före. Ja, det är han. Sverige vinner stafetten med meter före Norge. Du har så rätt igen, Per Svahn. Hade du tankegångar någon gång på att gå förbi tidigare än att avgöra sporten som det nu blev? Ja, jag har försökt två eller tre gånger. Ja, det blev ju som ni såg en mycket rafflande stafett där Torgny Mogren avgjorde på de sista meterna in mot mål, och det var en härlig känsla. Ja, det var det. Och det kändes enormt bra att... Och det är väl ett, så att säga, en nerreaktion på att hon kanske varit lite i form tidigare också. Så jag tror det är bra att hon kan ta det lite lugnt och ta inte alla tävlingar så det är 100. För hon kämpar nog inte för fullt hela tiden igår, utan hon sparar krafterna idag och visar vart skåpet skulle stå, så att säga. Nu är det solsken och Sverige vann och vi är alla hoppa glada, och det är uppåt värre i det svenska lägret. Men vi kanske inte ska vara överoptimistiska heller efter den här stafettsegern. Nej då, men jag tycker att vi får se framåt med tillförsikt. Och vi vet att norskarna har varit i form ganska lång tid. Och det är ingenting som talar för dem. Utan det är svårare att bevara formen att den är på väg upp. Och är den på väg upp och relativt sent, så är det lättare att få den brant och precis då just under olympiska spelen.